Kan ni berätta lite om Denise? Hon hade inga syskon. Nej. Vad sysslar hon med? Pluggar hon? Hon läste religionshistoria. Hade hon en stor umgängeskrets? Eller jag menar, träffade hon mycket kompisar och så här? Hon ja, bara... hon hade... Hon hade... Vi kanske ska avbryta här. Jag förstår, men vi måste... Ja. Kom på landet, hur gör vi med dem? Jag tänkte att vi kanske kunde skriva. Vadå? Ja, som det är att... Vi inte orkar med i sommar, att vi kanske funderar på att sälja. Minns du badberget när hon... Ja. Jag minns allt. Ska vi gå dit?